Ja, då kör vi den här sista timmen. Och då tänkte jag börja då med EMU, omröstningen 2003. Och då var, kan man säga, på ja-sidan argumenten för att vi ska gå med i valutaunionen. Det var att växla valuta kostar pengar. Det vet alla ni som ska ut och resa till euroländer. Och det betyder då att riskerna för kursförluster försvinner, och det anses ju befrämja handeln inom den monetära unionen. Och det i sin tur skärper konkurrensen, anses det. Och det ger lägre priser och höjd BNP i de här berörda länderna. Argumentet mot är då att Sverige tappar sin egen penningpolitik och även den egna valutapolitiken, och därmed har man ju tappat två, så att säga, stötdämpare. Till exempel då 92, då vi släppte ecu-kopplingen. Det var ju, så att säga, för att kunna undvika den stora kris som vi annars hade gått in i. Och det här kan leda då till större konjunktursvängningar. Nu röstade ju svenska folket nej, och åtminstone om man ska gå på opinionsmätningarna verkar det ju som om opinionen mot svenskt medlemskap är mycket starkare nu än vad den var då. Då jag tror det var 53% ungefär som ja-sidan vann med, eller som nej-sidan vann med. Och det förstärktes nog ytterligare i och med finanskrisen och sen då också eurokrisen. Om vi ska titta lite på vad som hände då den här hösten 2008. Så var det nog ingen tvekan så att både regering och Riksbank togs på sängen. Reporäntan höjdes så sent som i början av september 2008 från 4,5 till 4,75%. Helt andra räntenivåer då än nu. Så att de här tjusiga modellerna som Riksbanken använde för att förutse inflation och arbetslöshet, de totalt pajade ihop. Men då kan man ju försvara Riksbanken och säga att det var likadant i alla centralbanker i hela Europa och i hela världen. Ingen nästan hade anat att den här krisen skulle komma. Tvärtom så fanns det massor av uttalanden som nu funkade alldeles utmärkt bra och så vidare med finansmarknaden. Och sen under hösten 2008 så utbröt det närmast en tävlan mellan regering och opposition om att lägga förslag om en mer expansiv finanspolitik. Och även nationalekonomerna gick ut och med olika debattartiklar och sa att nu är det bråttom, måste driva en expansiv finanspolitik, lägga fram krispaket av samma typ som i Obamas USA. Och Riksbanken bedrev så småningom självkritik. Och så snabbt som efter en månad som man hade höjt räntan, så det var den 2 oktober, så beslutade banken att inrätta någonting som man kallade för en lånefacilitet i svenska kronor för att öka tillgången på krediter med längre löptider. Och i en första auktion så lånade 60 miljarder kronor ut. Man lånade helt enkelt ut pengar till i första hand banksystemet för att de i sin tur skulle då låna ut, för att det blev över hela världen, även de svenska bankerna, någon slags lånestopp. Man vågade inte längre låna ut pengar med tanke på att man var så osäker på om företag på längre sikt skulle kunna överleva. Men trots den här då expansiva politiken som slog igenom då, så fick vi ett kraftigt fall 2009. BNP föll faktiskt med nära 5% 2009 i Sverige. Men eftersom vi då gått in i krisen med starka offentliga finanser hade vi i motsats till många andra EU-länder råd faktiskt att göra finanspolitiken väldigt mycket mer expansiv. Om vi nu går till läget nu, och då börjar jag med det förra mötet, så var det 16 december 2013. Då beslutade Riksbankens direktion att sänka reporäntan med
0,25 procentenheter till 0,75%. Och man justerade också ner reporäntebanan. Alltså det är inte bara då att man beslutar om reporäntan. Man gör också en prognos för hur räntan ska utvecklas framöver ett par år framåt. Och då kan man säga att det här hade föregåtts av en mycket lång strid mellan framförallt två ledamöter tidigare. En som heter Lars Svensson och en som heter Carolina Ekholm som hade drivit sänk räntan, låt inflationen öka. Och majoriteten som höll tillbaka och inte ville sänka räntan. Och det är ju så att Riksbankens protokoll publiceras först ett par veckor efter beslutet. Va? Så att nu kan man läsa det protokollet men inte protokollet från idag. Det kommer först den 26 februari tror jag det. Och då står det så här i protokollet. Här har vi Riksbankschefen Stefan Ingves. Och han sa bland annat så här. Trots ekonomisk återhämtning bedöms inflationstrycket bli betydligt lägre under det närmaste året jämfört med bedömningen i oktober. Med en mer expansiv penningpolitik och stigande resursutnyttjande bedöms inflationen öka till 2% under 2015. Skuldsättningen bland svenska hushåll fortsätter att vara hög i ekonomins sårbara förstörningar. Alltså, Riksbanken har ju, som ni hörde på Riksbanksföreläsningen, ett inflationsmål på 2%. De ska alltså sikta på 2% inflation. Och det anses ta kanske ett par år innan åtgärderna slår igenom. Så att Riksbanken ska enligt sin egen instruktion framförallt sikta på 2% inflation. Och länge så höll alltså då majoriteten med Stefan Ingves i spetsen emot de som krävde sänkt ränta. Men nu föll de undan och sänkte räntan. Efter en ganska lång period med oförändrad ränta. Och då hänvisar han också till att om vi nu driver en mer expansiv penningpolitik med sänkt ränta och får ett stigande resursutnyttjande, alltså en större andel av produktionsförmågan utnyttjas med stigande sysselsättning och minskande arbetslöshet då, så får man ju ett tryck uppåt på inflationen. Alltså i enlighet med Phillips-kurvan, sambandet mellan arbetslöshet och inflation, så är det ju så att med fallande arbetslöshet och ökande resursutnyttjande va, så får man en tendens. Då är det lättare för fackföreningarna att driva igenom löneöjningar va, eller låg arbetslöshet. Så då får man en sån effekt. Va. Men sen tar ju då Ingves upp en mycket intressant sak här som tidigare knappast har förekommit i Riksbankens resonemang kring räntan. Och det är lite grann så man kan jämföra med ECB när italienaren Draghi plötsligt drar upp det här med skuldsättningen i Europa i övrigt och så vidare som ett argument i penningpolitiken och inte bara det här med inflationen. Här tar nu Ingves upp och han och majoriteten har gjort det alltså att de svenska hushållen har lånat ganska mycket pengar till framförallt bostäder. Och den här då kvoten mellan hushållens skulder och den och köpkraften eller den disponibla inkomsten heter det, ligger uppe på typ 180% nu och det anses vara ganska mycket i ett internationellt perspektiv. Och Ingves är helt enkelt rädd då att skulle vi driva en allt för lätt penningpolitik med allt för låga räntor då skulle folk fortsätta att låna pengar hejvilt och köpa bostäder och det kommer att leda då till ökade fastighetspriser och då kan vi få en ny bostadsbubbla. Egentligen ska inte eller Riksbanken ta hänsyn till läget på den här finansiella marknaden eller fastighetsmarknaden utan de ska sikta på inflationen men här har nu Ingves på egen hand och fått med sig majoriteten klampat in på detta område som normalt anses vara regeringens och riksdagens ansvar och det finns ju ett annat organ som heter Finansinspektionen
som har i uppgift att hålla koll på finansmarknaden, stabiliteten där. Här har vi då en av de två opponenterna. Lars Svensson har lämnat, men Carolina Ekholm finns kvar. Hon är professor i nationalekonomi för övrigt. Hon har då drivit lågräntepolitiken, kan man säga, mycket länge. Och hon välkomnar då förslaget till sänkt ränta, men liksom tidigare ansåg hon att det i princip skulle kunna vara motiverat med en större sänkning för att få upp inflationen snabbare. Och det här har hon sagt nu i ett par år, ända sedan 2010, så har hon drivit frågan om att man borde ha en lägre ränta. Och så nu då i förmiddags, jag följde presskonferensen som var klockan 11 med Stefan Ingves. Och beslutet idag då är att lämna räntan oförändrad. Och så här står det då i pressmeddelandet. För att inflationen ska nå målet på 2% behöver reporäntan vara fortsatt låg. Därför har Riksbankens direktion beslutat att lämna reporäntan oförändrad på 0,75%. Reporäntan behöver vara kvar på denna nivå tills inflationen tar fart och återhämtningen står på fastare mark. Liksom tidigare väntas reporäntan höjas först i början av 2015. Man säger att nu har Riksbanken backat en del för den kritik som Carolina Ekholm och en annan man som heter Lars Svensson, som jag ska komma till, har uttalat. Ja, här har vi då det här som jag nämnde. Hushållens skulder jämfört med disponibel inkomst. Och det lär nu ha, det här är från december 2013. Jag såg en annan prognos som pekade på att det kanske var på väg upp ytterligare lite grann här. Men det ligger alltså på typ 175%. Och det här tycker Stefan Ingves då är farligt. Men det finns en het diskussion om det här med vad man ska ta hänsyn till i penningpolitiken. Här har vi en som finns med i er kurslitteratur som heter Mats Persson. Han säger så här: en typ av kritik har tagit fasta på arbetslösheten. Eftersom en grupp välbetalda riksbanksdirektörer kan tänka sig mindre intresse av att bekämpa arbetslösheten än vad folkvalda politiker har, skulle man tro att ett system med självständig centralbank leder till högre arbetslöshet. Denna typ av kritik har dock kunnat avfärdas genom den omfattande forskning som bedrivits under senare år. Det här är inte oomstritt. Om vi tar då den mest uttalade motståndaren till Riksbankens politik på senare år. Han satt själv länge i direktionen och var vice riksbankschef. Han heter Lars Svensson. Han har gått marxistisk grundkurs för mig för övrigt, kan jag skryta med. Fast det var mycket länge sedan. Han säger då så här, det finns något som heter Ekonomista, så de som är specialintresserade kan googla på Ekonomista, så kommer man in på en sida där det är massa svenska nationalekonomer gör olika inlägg i dagsaktuella frågor. Och han sa nu så sent som den 6 februari för en vecka sedan alltså: årsgenomsnittet för arbetslösheten 2013 har av allt att döma blivit hela 1,2 procentenheter högre, motsvarande 60 000 fler arbetslösa jämfört med vad den hade blivit med en ränta på 0,25% sedan sommaren 2010. Det var det som han hade velat ha. Med en sådan låg ränta hade inflationen blivit högre och legat mycket nära målet, medan skuldkvoten av allt att döma hade blivit några procentenheter lägre. Så han förnekar också det här argumentet från Ingves och company att man får större skulder om man har allt för låg ränta. Han förnekar sig tvärtom snarare. Med en låg ränta så blir det lägre skulder. Därför att i skuldsättningen ingår ju då också räntebetalningarna för hushåll. Sen lyssnade jag då som sagt på Ingves nu på presskonferensen i förmiddags. Och han säger bland annat att han får frågan då om Lars Svenssons kritik.
och hur han kommenterar det. Och då säger han då, vi har inte förmågan att styra så att inflationen parkerar sig på en viss nivå. Han är ganska ödmjuk och säger alltså, vi har inte de styrinstrumenten, det är så mycket annat som påverkar. Han har också tidigare sagt att det har varit en så onormal situation så det var oerhört svårt att bedöma att inflationen inte skulle funka som den har gjort tidigare. Så att den fortsatte att ligga så här väldigt lågt. Ja. Skulle du kunna förklara igen varför, alltså hur Lars Josefsson resonerar som han gör när han säger att skuldkvoten hade faktiskt blivit lite lägre och inte högre, men att den här ligger rätt väldigt lågt, så det är ju fler som är intresserade av. Jo, alltså resonemanget är ju då att i och för sig är det ju klart att med en låg ränta så är det ju mer attraktivt att köpa dyra bostäder. Va? Och på det sättet så finns det ju då en risk att det driver upp. Å andra sidan, en låg ränta betyder ju då att utgifterna för de nu existerande bostäderna, villorna till exempel, blir ju lägre. Va? Så att då blir ju också de disponibla inkomsterna för de som har skuldsatt sig högre, va? Det som de disponerar för övrig konsumtion. Och då kan de ju också spara en del av de pengarna. Så att då behöver de inte ta lika stora lån som de hade behövt annars. Va? Det är i stort sett det resonemanget. Va? Det har ingenting att göra med att inflationen urgröper nominella värden lite grann. Kan man också säga, ja, det är också den fakta vi var inne på det igår, va, med 80-talet, att har man en hög inflation så är det ju så, då minskar ju automatiskt skuldens realvärde. Va. Så att det är också en faktor i sammanhanget. Det är väl också så att om man har lägre räntekostnader på fastigheten kan man lägga om jag vill konsumera det överskottet som jag får där, som är om jag vill amortera för att sänka mina räntekostnader och utgöra det. Så utfallet utav det här, det kan ju bli någonting som är mitt emellan, men det är väldigt svårt att säga vilken del som kommer att vara för. Nej, det är väldigt svårberäknat, va? Och det visar ju det här igen då, två av Sveriges ledande experter på detta område, va? Och de säger helt olika saker. Va? Där kan man ju dra slutsatsen också att det är inte så alldeles lätt att räkna på sånt här. Va? För övrigt har ju då en av Ingves budskap hela tiden varit att bankerna måste kräva mer amorteringar av villaägarna, va? För att vi inte ska hamna i en sån här fastighetsbubbla. Det är något som har ändrat sig från 90-talet då. Då kunde man ju i princip, eller det har följt en mellantid här, då var det inte grund av kopplån på fastigheter överhuvudtaget, men man kunde i princip låna runt ut. Nu är vi tillbaka mot någon sån här gräns där man har liksom bakom man tar på toppen. Jo, och jag menar, om man går ännu längre tillbaka i tiden, på 70-talet till exempel, då var det ju... Man kunde låna nästan hur mycket som helst ända upp till taket, va? Under förutsättning att man höll sig under de statliga kreditregleringarna. Okej, sen har vi då ett ganska tufft uttalande från ekonomipristagaren Paul Krogman som intervjuades den 11 januari av tidningarnas telegrambyrå. På senare tid har Riksbanken fört en politik som kan vara den sämsta i västvärlden. Det var ganska hårda ord. Ja, och då är frågan, vem utav de här har rätt och vilka har fel? Ja, det tänker jag inte tala om för er, utan det får ni själva ta ställning till. Vore ju fullt sådana argument där, det känns lite lösryckt bara den här meningen. Det är som om folk tror att det vore ju finnas ett antal argument som stöder den tesen. Det är klart att det är inte så lätt för er att med bara den här begränsade informationen. Så jag tänker inte heller kasta ut den här frågan till er och tvinga er att rösta i saken. Men jag tog med det här bäst för att belysa att det finns inga sådana heliga sanningar på det här området, utan det finns starkt divergerande åsikter. Och om ni någon gång själva skulle tvingas genom att ni hamnar i till exempel Riksbankens direktion eller i riksdagen eller vad vet jag, så tvingas ni ju faktiskt ta ställning i såna här frågor utan
all den information som... Jag menar, även om ni skulle lusläsa allt vad de här fyra personerna har sagt och skrivit, så är jag inte säker på att ni skulle kunna vara helt övertygade om vem som hade rätt eller vem som hade fel. Jag har väl mina egen tro, men jag är inte absolut säker. Det ska jag gärna erkänna. Ja, sen har vi också det här med, ska man ta hänsyn eller inte till skuldsättningen? Och då har vi då Assar Lindbeck, som också finns med i er kurslitteratur i den här boken Tillämpad makroekonomi. Jag menar att det är fullt rimligt att jämställa mål beträffande finansiell stabilitet med mål beträffande inflation och kapacitetsutnyttjande. Med denna utgångspunkt är det fullt rimligt att säga att centralbankens målfunktion bör innehålla tre variabler: inflation, kapacitetsutnyttjande och finansiell stabilitet. Alltså inte bara inflation. Lars Svensson har drivit enbart inflationsmålet ska vara vägledande. Och sen har vi då en annan man som också finns med i kurslitteratur, som heter Björn Thalberg. Han har motsatt sig hela konstruktionen med den fristående centralbanken och säger bland annat att regeringen har ansvaret både för penning- och finanspolitiken och försöker styra ekonomin med hjälp av simultana analyser av ekonomins samlade möjligheter är principiellt sett att föredra framför ett system där regeringen delegerar penningpolitiken till en självständig riksbank. Alltså vad han säger mer eller mindre, det är att den finansiella stabiliteten, det är ett ansvar för politikerna. Det ska inte Riksbanken. Det har bland annat fördelningspolitiska effekter på inkomstfördelning och annat sånt. Så att det är bättre att behålla det gamla systemet med att politikerna tar ett samlat ansvar för både penning- och finanspolitik. Och det är samma sak här. Vem har rätt? Ja, jag har mina preferenser, som ni kanske kan ana eftersom jag röstade emot riksbanksreformen i riksdagen. Men jag tänker inte försöka övertyga er om att jag har rätt eller att Björn Thalberg har rätt, utan det får ni själva försöka bedöma. Nu ska jag ta de sista 20 minuterna att diskutera det problem som nog trots allt enligt vad opinionsmätningar visar bekymrar svenska folket mer än inflationen och det är arbetslöshet. Och då tänkte jag börja med definitionen. För att det här begreppet arbetslöshet, det förekommer ju oerhört mycket i media. Man kan läsa i tidningarna om det varje dag. Men vad betyder det egentligen? Hur mäter man det? Jag vet inte om någon av er har blivit uppringd någon gång av de här. Är det någon som har utsatts för en intervju där de har frågat om ni har jobbat sista veckan eller något sånt där? Inte? Du har det? Okej. Och då är det alltså så att sysselsatt, det blir man om man har arbetat minst en timme den vecka som man blir uppringd som anställd eller egenföretagare eller i familjeföretag. Eller frånvarande från sådant arbete på grund av sjukdom, semester, studier med mera. Får jag göra en liten intervjuundersökning med er? Hur många av er som sitter här skulle svara att ja, jag är sysselsatt på den här frågan? Kan ni räcka upp en hand? Ja, det är en klar majoritet som är sysselsatta. Så lägg märke till det att man kan vara heltidsstuderande eller halvtidsstuderande, jag vet inte hur mycket ni studerar, och samtidigt kan ni vara sysselsatta. Arbetslös, då är man inte sysselsatt. Men det krävs inte bara det, utan det krävs också att man har sökt arbete de sista 4 veckorna och är beredd att börja arbeta inom 2 veckor. Det borde inte vara en känslig fråga nu för tiden, så jag frågar er, hur många av er som sitter här skulle svara att ja, jag är arbetslös med den här definitionen? Inte en enda. Det var märkligt. Det har jag aldrig varit med om. Jag har försökt detta några gånger. Då är läget gott på arbetsmarknaden, skulle man ju kunna tro. Fast ni är kanske inte representativt urval av svenska folket.
Och nu går vi på arbetskraftsundersökningen som Statistiska centralbyrån gör då. Och då intervjuar man folk enbart i åldrarna 15-74, som jag faller utanför den där statistiken till exempel. Och det är då i tusental. Och antal sysselsatta och då är avrundat då är då 4680, alltså 4,7 miljoner nästan som är sysselsatta i Sverige. Det fjärde kvartalet i genomsnitt 2013. Arbetslösa är då 380 000 avrundat. Och sen så är summan av de sysselsatta och de arbetslösa, det är de som finns med i arbetskraften. Alltså för att räknas med arbetskraften måste man antingen vara sysselsatt eller också är man arbetslös. Och arbetslös är man bara om man söker jobb. Så att säga. Och då har vi alltså lite drygt 5 miljoner som ingår i den svenska arbetskraften. Sen kan man då räkna ut tvåan i procent av trean, alltså andelen arbetslösa i procent av arbetskraften. Och det ligger nu siffran fjärde kvartalet på 7,5%. 7,5% arbetslösa. Ej i arbetskraften. Drygt 2 miljoner. I de här åldrarna då. Ja, vilka är det? Säg någon. Det är pensionärer som inte arbetar, ja. Studerande som är över 15 år och som inte är sysselsatta eller arbetslösa. Det är de som har gett upp. Absolut, det är de som inte söker jobb därför att man har gett upp. Men det finns också folk som helt frivilligt, kanske fortfarande flera kvinnor som stannar hemma. Antingen frivilligt eller de känner sig tvingade till det. Så att, och då finns ju det här kontroversiella begreppet utanförskapet som den nuvarande regeringen har använt ganska flitigt. Och man kan ju då fråga sig hur stor andel av de här är i någon mening utanför. Så att säga. Och det är nog, ja, det är en högsta grad en definitionsfråga. Hur pass nära så att säga arbetskraften står de? Är det tillfälligt eller är det definitivt utan? Ja, om man lägger ihop då de som finns i arbetskraften med de som inte finns i arbetskraften så har man ju då hela befolkningen. Och det är då i de här åldrarna drygt 7 miljoner. Och andelen sysselsatta är ett sånt där mått som man ofta använder i internationella jämförelser. Och då räknar man ut ettan, alltså antalet sysselsatta i relation till hela befolkningen. Och då landar vi på 65,6% i Sverige. Och det är internationellt sett en ganska hög siffra. Alltså. Och det beror framförallt på att här har vi andelen kvinnor som ingår i, som är sysselsatta i mycket högre här än exempelvis södra Europa. Sen har vi då ett mycket mångomtalat fenomen som kommer att förekomma i valrörelsen i allra högsta grad, nämligen ungdomsarbetslösheten. Procentsiffran av arbetslösa i åldrarna 15-24 år ligger på 20% av de i de här åldrarna som alltså ingår i arbetskraften. Och det är ju inte alla. Men den stora diskussionen är ju varför är ungdomsarbetslösheten så mycket högre än arbetslösheten generellt? Ja, det är naturligtvis delvis beroende på att många studerar helt enkelt i de här åldrarna. Men sen finns det ju då beroende på, ja, det finns då en klar och tydlig ideologisk skillnad där också. Man kan ju säga att från typ Svenskt Näringsliv eller Moderater och så kanske man säger gärna att vi har för höga ungdomslöner här i Sverige.
Vi har för starka fackföreningar som inte släpper in ungdomar på låglönejobb. Utan man kräver så höga löner så att arbetsgivarna inte vill anställa dem. Ja. Historiskt tittar på det här arbetslösa i procent mellan 15 och 24 år. Hur ser det ut då? Alltså, om vi går tillbaka från 1960 eller någonting? Ja, alltså 1960 var det väldigt lågt generellt. Inte minst för ungdomar. När jag var ung till exempel, då, när det nu blir på, när jag gick ut, tog min examen 1960, det var alltså, det var en självklarhet. Det fanns inte i bakskallen att man skulle riskera att bli arbetslös. Så att det här är ett mer modernt fenomen kan man ju säga generellt. Och nu har ungdomsarbetslösheten faktiskt på senare tid fallit en del. Den var uppe i 24% tror jag det var för ett par år sedan. Men det är tveklöst så att det här är ett problem. Och sen kan man ju säga då att de som har andra förklaringar pekar ju då på att man har rustat ner arbetsmarknadspolitiken. Man har inte alls satsat lika mycket pengar som förut på att utbildning och omskolning för de som har lägre nivå på sin utbildning. För det är ju väldigt många av de här som är lågutbildade. Va? Ungdomar som inte har gått ut gymnasiet till exempel. Och naturligtvis många som kommer från andra länder som inte har med sig någon avancerad utbildning och har dåligt med svenska och så. Ingår naturligtvis också i de här. Och sen har vi då det som nog många betraktar som det allra största problemet. Det är de som har, de är långtidsarbetslösa, alltså de som har varit arbetslösa i mer än 6 månader. Alltså andelen av de här 380 000 som har varit arbetslösa i mer än 6 månader, den andelen ligger nu på 36%, och det är en siffra som har ökat. Och det är kanske framförallt de här som man skulle kunna använda begreppet utanförskapet. Alltså det är folk som då har hamnat i mer eller mindre permanent i sådana här aktivitetsstöd och allt vad det heter, men som har väldigt svårt att komma ut. Ja, då är frågan, vad ska man nu göra åt detta? Om nu vi antar att alla politiker, och det vågar man nog säga, gärna skulle vilja ha lägre arbetslöshet. Vad ska man göra? Ja, då tar vi vår finansminister då, som i senaste budgetproposition för i år, numera av riksdagen fastställd, så säger han så här: det är rimligt att återvända till ett sparande om 1% av BNP först när resursutnyttjandet närmat sig balans, för att därigenom säkra en stabil tillväxt och lägre arbetslöshet. Alltså överskottsmålet. Jag tror att han från Riksbanken nämnde det, men det är i alla fall så här, va, att 1998 fastställde riksdagen att nu ska vi gå med 2% överskott i finansiellt sparade i offentlig sektor över konjunkturcykeln. Så inte bara balans över konjunkturcykeln, utan ett överskott. Och det var för att definitivt bringa ner hela skuldbördan så att säga i den offentliga sektorn. Sen har man reducerat det till 1%, så att 1% av BNP ska gås i överskott över konjunkturcykeln. Och Anders Borg säger då att det har varit lite minus nu ett tag under krisåren, men nu så ska vi återställa det här så att vi fixar till överskottet över cykeln på 1%. Och så säger jag då att enligt nuvarande prognos förväntas det finansiella sparandet vara 1,1% 2017. Rummet för en ytterligare expansiv penningpolitik är begränsat eftersom reporäntan ligger på en låg nivå. Det ska han i och för sig inte lägga sig i penningpolitiken, men han har ju rätt att säga så att säga, en sån här bedömning har han rätt att uttala i budgetpropositionen. Det är därför lämpligt att finanspolitiken tar ett större ansvar i detta läge.
Finanspolitiken 2014 bör därför inom ramen för överskottsmålet och utgiftstaket stödja ekonomin och förhindra att arbetslösheten biter sig fast. Ja, det är ganska snårigt uttalande det här med många reservationer, men innebörden i alla fall då att vi ska driva en ganska expansiv finanspolitik så länge konjunkturen är så svag som den är, för att inte den höga arbetslösheten ska bita sig fast. Och så kommer den här kvinnan som kanske någon känner igen som är Socialdemokraternas ekonomiska talesperson. Hon uttalade sig nu bland annat i Expressen den 1 februari. Och hon har, och det är lite paradoxalt läge, alltså historiskt sett har det ofta varit så att vänsterblocket har anklagat högerblocket för att spara för mycket. Och det är egentligen historiskt ganska fel, för att ofta har det varit snarare tvärtom. Men nu är det alldeles tydligt att hennes kritik går ut på att finansministern är för expansiv. Nu menar finansministern att det är helt rätt att låna 240 miljoner kronor om dagen eftersom konjunkturen ska stimuleras. Men 2014 är alls inget dåligt konjunkturår, tvärtom. Den amerikanska ekonomin har tagit fart och Europa har hämtat sig från den värsta krisen. Den allt starkare utvecklingen i omvärlden ger draghjälp åt Sverige. Tillväxten i Sverige väntas närma sig 3%. Det är ingen låg tillväxt i en historisk jämförelse. Så att ännu så länge förordar hon en mera försiktig och mera åtstramande finanspolitik än vad finansministern gör. Jaha. Får jag testa er? Jag inser att ni kan inte veta hela argumentationen, men hur många röstar på att Borg har mest rätt? Kan ni räcka upp en hand? Det var inte många. Hur många röstar för att Magdalena E. Andersson har mest rätt? Det var ungefär lika många. Ja, 4-4 tror jag det blev. Okej. Om man nu tittar på Konjunkturinstitutet, kom i december med sin senaste rapport. Och deras prognos ser ut så här. Och då börjar vi med det här med sparandet. Alltså överskottsmålet är då 1% överskott över konjunkturcykeln. Och diskussionen mellan Borg och Andersson handlar ju då om det här blåa är det faktiska sparandet. Så är ju frågan, hur lång är konjunkturen? Jag säger då att en konjunkturcykel är kanske mellan här någonstans 2010 och fram till 2017-18. Då ser ni ju då att underskotten verkar vara lite större än vad det här lilla överskottet. Så att då kan man ju säga att den här kurvan pekar ju då mot Magdalena Anderssons argument att det är för lite sparande, va? Så att frågan är, klarar vi överskottsmålet på 1% av BNP över konjunkturcykeln? Om vi nu tar och citerar Assar Lindbeck igen, februari 2013 säger han, överskottsmålet var tänkt att vara tillfälligt och när nu Sverige inte dras med budgetunderskott längre borde det bytas ut mot ett mål för statsskulden, annars fortsätter det offentligt att bygga upp en stor nettoförmögenhet. Han tycker det är dags att skrota överskottsmålet. Och LO-ordföranden Karl-Petter Thorwaldsson håller med. Han sa 1 maj 2013 att han är övertygad om att utvecklingen går LO-förslagets väg och bort från ett strikt överskottsmål. Jag tror att alla partier kommer att ändra sig i den här frågan. Det har smutslats länge i kulisserna och någon var tvungen att våga dra av plåstret, säger han. Så det får vi väl se nu i valrörelsen. Jag kan tänka mig att han har rätt, att partierna vågar helt enkelt inte nu när valet därmar sig göra annat än att ta bort det här överskottsmålet. Sen har vi då tidningen Affärsvärlden den 4 juli 2013 skriver att såväl finansminister Anders Borg
som Socialdemokraternas ekonomisk-politiska talesperson Magdalena Andersson håller fast vid inställningen att överskottsmålet bör lämnas oförändrat. Så ännu så länge har de inte gett vika. Men kan inte det här vara en svensk osvarighet och till tyska inflationsskräcken? Det är rätt många av de personer som nu röstar som har upplevt den här 90-talskrisen. Ja, kanske inte inflationsskräcken utan underskottsskräcken kanske man skulle säga. Man är rädd för att komma tillbaka till det tidiga 90-talets jättelika underskott och stora statsskuld. Så är det nog. Återigen, vem har rätt, det får ni själva bedöma. Ja, sen har vi då den här prognosen för arbetslöshet och jämviktsarbetslöshet. Alltså arbetslösheten gick ju då under finanskrisen upp i höjden och var uppe 2009 nära 9%. Sen har den då efter ett visst hack här börjat falla igen i början på 2014. Och nu gör Konjunkturinstitutet en relativt optimistisk prognos. Och den ska falla ner till lite drygt 6% här. Och sen jämviktsarbetslösheten, alltså den arbetslöshet som är förenlig med en låg inflation på 2% definieras det som enligt Konjunkturinstitutet. Den ska också då falla lite långsamt och hamna lite över till och med den faktiska här 2018. Om ni läser den här Forslund och Holmlund i tillämpad makroekonomi så skriver de att jämviktsarbetslösheten ökade från 60-talet fram till början av 90-talet. Den kan ha minskat något under 90-talet. Skattningar tyder på en jämviktsarbetslöshet i intervallet 4-6% 2004. Och sen om ni tittar på Konjunkturinstitutets prognos nu från i december återigen så ser ni ju då att ja, de har tydligen räknat med en annan definition av jämviktsarbetslösheten som ligger högre än det som Forslund och Holmlund har räknat med. Och av detta kan man ju då ha slutsatsen att tydligen är det här begreppet jämviktsarbetslöshet också omstritt. Men om det nu är så att Konjunkturinstitutet har rätt att jämviktsarbetslösheten ligger högre nu, varför är det så då att det krävs en högre arbetslöshet idag för att hålla tillbaka inflationen? Vad beror det på? Ja, där finns det starkt olika uppfattningar. Och det finns grovt sett två huvudlinjer. Det första är, gör det mer lönsamt att arbeta och investera i Sverige genom sänkta skatter, jobbskatteavdrag, sänkt bolagsskatt och rejäla inkomstskillnader mellan de som arbetar och de som inte arbetar. Enkelt uttryck kan man säga, alliansregeringens linje. Så enbart kan vi få ner jämviktsarbetslöshet. Och sen har vi då vänsterblockets argumentation, investera mer i utbildning och infrastruktur istället för att sänka skatten så mycket. Och vem har rätt? Det återigen får ni avgöra själva. Och försöka förstå argumenten. Ja, då var jag klar. Tack för det.